springer runt på autopilot måndag till fredag och egentligen bara utan att stanna upp och fråga vad är det som händer. Och det leder mig då till de här tre punkterna som, fyra faktiskt, punkterna som jag skulle vilja dela med mig av också, så du kan använda dig av. Men bara det här att tänk dig själv, tänk dig ett scenario där du hamnar i en situation och du vet innerst inne att din absoluta fighting spirit, det där lejonet, den där versionen utav dig som är relentless, att du på any given second, att du på on demand kan kicka igång den. Föreställ dig hur det är att gå omkring med den känslan i kroppen. Att vakna på morgonen, att gå till jobbet. Att sitta i en förhandling, att gå in i ett kundcase. Med den känslan. Det här med självförtroende och självkänsla, mina vänner, det kommer därifrån. Att du vet att du har tre växlar till om det skulle behövas. Det är en enorm känsla. Men de här fyra tipsen då. Nummer ett, för att kasta oss rakt in i det. Det är att när det skiter sig.